Tjena, jag är tillbaka igen och jag vet nu vart jag ska, tack för att en väldig person tipsade mig på min senaste video. Och ja, det har alltså blivit en dörr här inne av någon slag, ska jag det vara, tror jag. Där, ja, där, i bokhyllan där. Hur kunde jag inte se den? Ja. Så jag bara kan tömma utrymmet här på fiendet först kanske. Det är en till där. Det är en till där. Åh, shit. Får inte dö. Ifall att respawning skiten inte funkar idag igen, så är det inte värt det att döda. Okej, nu. I'm through. Var det mörkt? Nej, måste jag tillbaka nu? Nej. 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 Det gick ju bra. Okej. Nu borde jag bara kunna. Nej, inte så. Nej. Hä? Har jag? Okej. Vänta. Om jag. Shit. Alltså det, i just det här rummet så spanar det fiender som kommer igenom dem. Vilket inte är särskilt inte roligt. Och jag börjar nästan bli rädd att mitt svärd kommer gå sönder snart av all fiendedödande. Men det är säkert bara jag. Shit. Nej! Okej, nu. En sista där. Sen en lång jävel där inne. Hej på dig. Varsågod. Hur många är det här egentligen? Shit. Där. Så. Det var ingenting mer här, eller? Jag ser om jag kan trycka på den här knappen här uppe igen. Det känns som att jag inte var färdig med den. Shit, de kom upp igen. Shit. Nu blev det många shit på en gång här, men... Shit! Hjälp! Det här är inte kul. Nej! Nu måste vi tillbaka. Se vi kan göra utan att... Jag spolar fram nu bara, men jag ska försöka lösa det utan att skriva i det där. Hej då så länge. Orkar inte döda fler zombies. Okej, hörni, jag gjorde det där i creative mode bara för att jag inte orkade. Vad är det med den här mappen? I alla fall, nu går vi tillbaka här. Tror jag visst att jag gör faktiskt så, utan att dö. Nu kommer han där, så. Gör ingenting, jag tycker han är söt som han är. Så, nu ska vi se. Så tycker vi här. Nej. Hjälp! Jag måste kolla hur man gör det här egentligen, för jag fattar ingenting just nu. Den ska ju öppnas på något sätt. Men om jag... Jag har tryckt på en knappen där nere. Det är ingenting som har hänt här. What is happening? Vi gör så här. Vi gör så. Och sen gör vi så här. Går vi hit. Det är inte att man ska typ öppna dem i en viss ordning. Rött.
Sen den, nej. Man ska öppna den och den. Sen den. Nej hörni, alltså jag orkar inte. Så, det blir bra. Och du behöver inte komma in där, Tavy. Men det gör ingenting, du kan vara här om du vill. Jag kommer ändå att trycka på denna nu. Så, nu drar jag. Här då, vad är det här? Ja, här var det goda grejer. Bara för att jag var på bättre mörd. Okej, jag får nog göra det här först. Shit, jag vill inte dö igen. Jag vill inte dö igen. Okej, det är lugnt. Okej, finns inga, jag kan sätta den där, vänta. Haha, nu kan du inte komma in. Okej, nu fixar vi det här. Ta bort det här. Den här skiten och den här skiten som jag inte har. Jag har det, men jag vet inte varför jag har det. Sen tar vi det här. Men du, jag vill ta ut det där igen. Så. Nu ska vi se. Hahaha, I'm invincible. Så. Nu ska vi se. Det blir perfekt. Är det något mer jag ska göra här då? Typ den här. Nej. Det här kan jag ju crafta lite. Den här bog. Ja, den har jag redan craftat. Det är inte craftat, jag har redan enchantat den. Jag har ett guldsvärd där jag skulle kunna enchanta. Sharpness. Gött. Du har massa vapen här i alla fall. Det är bra. Okej, nu drar jag. Nu orkar jag inte vara här längre. This is the end for you, mortal. What? Det är ju en sån här ju, enderportal. You will pay for my brothers. Nej, tack. Ska inte vara någon boss som har slagit in? Det känns som att det borde vara det, men jag vet inte. Man måste ju typ sätta enderpearls här, tror jag. Throw in the nether star. Men jag har ingen nether star. Det kanske är de jag ska hämta. Men, vad ska jag få det från då? Vad är det här? What am I supposed to do? Jag fattar inte. Netherstar. Vilken sketen Netherstar? Netherstar? Ingenting här. Det är inte menat att det ska vara någon typ av... Någon typ av... Alltså... Boss här. Det känns ju inte så. Throw in the Netherstar. Netherstar. Vad är det för något? Måste kolla upp det. Ligger det här på kanske? Jag gör bara det här för att jag inte vet hur jag ska göra annars. För det verkar ju inte liksom finnas någon typ av mening med det här. Ah, ja. Netherstar. What is a Netherstar? Jag känner igen namnet, men jag... Firework Star. Men vilken är Netherstar? Här kanske ligger. Här borde det ligga. Där! En sån är det. Ja, det är nog mest för att man ska typ möta en boss och så får man säkert den här. Förmodligen. Jag vet inte. Nu kör vi. No! Jag dödade nyss en boss som jag inte har dödat. Hur funkar det? This is Capi. How do you did? So cold, so iron brothers now. Var det med att jag skulle döda någon, eller? Innan jag läser med böckerna ska jag faktiskt testa och gå till Nether, eller gå till End, menar jag. Se vad som händer. Då behöver man End Pearl. Eller End. Jag tror det heter så, ja det gör det nog. Vi säger att det heter så. Här. Eye of Ender heter det. Då behöver vi 16, tror jag. Det här ska bli spännande. Det är säkert draken i End som man ska döda. Och så händer ingenting. Vad är det här?
Ja, jag läser böckerna, sen får jag vara färdig. Jag vet inte vad jag ska göra annars. Final torn paint page. And the brothers were corrupt, for the fortress grew cold, and soon it was nothing more than a bleak stronghold. Goodbye, Ravno. Such a shame you never knew I was the fourth brother. The one you never knew. Who was shadowed by your tales of glory. Shadowed out of the tales and legends. I hope that in your death that your soul has been mended. As well as your brothers. Our brothers. Perhaps we shall meet once more. In the next life. Perhaps you'll be the brother I once knew. Perhaps. The end. I really hope you enjoy this adventure map. Kinda. This is the first one I have publicly released, so any feedback or comments would be appreciated. If you find any bugs or things that... I have a little bit more. If you find any bugs or things that that should be fixed, let me know when I look into it. The plan on making a lot more of these in the future, but until then, that's it. Battlefront 819. Credits Battlefront 819, that's it. herregud. Jag hoppas att Battlefront ser den här serien och tänk och liksom kolla på vad som hände. Ja, det var väldigt synd var det att det skulle hålla på att bygga ihop sig. Men alltså, vad kan man göra? Vi fick i alla fall historien och allt det där, och det är väl det viktiga, antar jag. Men i alla fall, ja, men för vad hemskt att avsluta en adventure map med i creative mode. jag får önska lycka till, hör på att säga, om ni ska spela mappen. Jag kommer naturligtvis lägga en länk till mappen i descriptionen. Så kan ni själva ladda ner och testa den. Men tills vidare så säger jag hej då. Glöm inte att gilla videon, skriv en kommentar. Så syns vi i en annan serie, i en annan tid, på en annan plats. Det här är Sax Schampo som loggar ut.